Stockholmsbörsen rusar när marknaden tror på fred, men är euforin befogad? I dagens börslunch fördjupar vi oss också i succéförvaltarens favoriter. Varmt välkomna. Stockholmsbörsen stiger drygt 2%. Det är onsdagen 1 april och dagens gäster skojar man inte bort. SEBs toppförvaltare Tommy Saukorippi, varmt välkommen. Tack så mycket. Väldigt roligt att ha dig här. Jag undrar lite hur du ser på dagens marknadsrörelser. Ja, vi som har följt med marknaden den gångna månaden har ju förstås fått vänja oss vid tvära kast mellan hopp och förtvivlan. Att euforin eller djupaste depressionen är bara en tweet bort. Och just nu så blir det uppåt. Men hur ser du då? Är en uppgång på 2% befogad? Ja, på dagsbasis så är det förstås klart över ett historiskt snitt, men att å andra sidan så har ju sentimentet varit under press när vi har sett Persiska gulfen vara hårt ansatt och oljetransporterna blockerade. Så att är det nu så att vi skulle kunna få till en fredlig lösning och jag betonar om, så är ju 2% inte särskilt anmärkningsvärt. Men du har jobbat som förvaltare väldigt länge. Hur mycket brus blir det här? Och hur mycket tar du fasta på i din förvaltningsstrategi? Ja, vi är ju långsiktiga så att det är inte så att vi kan hålla på och hoppa mellan tuvorna så här på daglig basis, utan att vi har ju ett fokus på beprövade kvalitetsbolag som har fungerande affärsmodeller och starka balansräkningar och duktiga ledare. Så att det är någonting som vi gillar alldeles oavsett. Men blir det att man då kanske passar på när man ser att bolag har blivit felprissatta? Ja, det är ju också en del av vårt dagliga jobb. Så att, och självklart är det ju så att när volatiliteten tilltar så skapar det ju fler affärsmöjligheter, givetvis. Och det är ju mycket volatilitet i marknaden och också en hel del bolagsnyheter. Gabriel Mellqvist, hur ser det ut på börserna runt om i världen? Det ser väl euforiskt ut, får vi väl säga, som ni var inne på. Allra gladast har det varit i Spanien och Italien i dagens handel. Stockholmsbörsen är upp ungefär 2% i skrivande stund. Försvarsaktier har fått en extra skjuts nu med Saab upp över 4% efter ett uttalande om att Donald Trump vill lämna försvarsalliansen NATO. Bland förlorarna på Stockholmsbörsen märks Flerie som rasar 18% efter en avslutad inlösensprogram som inte verkar ha fallit så väl ut för bolagets del. En annan lite klurig grej på global börs är din namn Nike. Rapporten kom in starkt igår kväll på de flesta punkter, men aktien handlades ändå ner 9% i efterhanden. Svagare försäljning i Kina, bolagets direktförsäljning, alltså egna butiker och internetförsäljning som var mjuk och en tunnare bruttomarginal är några förklarande faktorer där. Apropå kläder och konfektion så kan vi nämna franska lyxkonglomeratet LVMH också, som summerade ett första kvartal med nedgångar på 28%. Det här rapporterar TT. Däremot går det bättre för Kering idag efter en avslutad affär med L'Oreal. Slutligen vill jag nämna OpenAI som har tagit in $122 miljarder i en ny runda som värderar det bolaget till 852 miljarder kronor. Miljarder. Stort tack för det, Gabriel. Tråkigt såklart att se min namne falla, men vi sitter starkt här i studion. Tommy, du pratade ju om att ni har en ganska långsiktig strategi. Jag brukar förenkla det lite och säga att du har några favoritteman i portföljen. Och jag tänker att det ändå finns en del återkommande teman som kanske får förnyad kärlek nu, till exempel bank. Ja, det stämmer att vi har ju varit bankerna trogna i några års tid. Och en bidragande orsak har ju varit att dels att de stigande räntorna har ju även fått räntebenet att bidra till vinstutvecklingen. Och samtidigt som ju
bankerna har varit öppna med att överkapitaliseringen måste hanteras. Det vill säga att är det så att man bär på för mycket kapital i sina balansräkningar så kommer det att hämma avkastningen på eget kapital, och det har man sett till att lösa genom dels frikostiga utdelningar men även en del återköp. Mm. Men jag tänker att nu så är det ju väldigt många som börjar prata om att man gillar bank igen så fort vi ser liksom räntorna stiga. Man tänker att räntenetton kommer att öka igen. Samtidigt så liksom finns det ju något av en politisk risk. Hur ser du på bank liksom långsiktigt? Ja, precis, och just det här med oron för kanske inte nödvändigtvis endast den politiska risken men även oron för kreditförluster är ju någonting som har bidragit till att banker generellt sett har haft en lite lägre multipel. Och historien har ändå visat oss, tycker jag, att kreditförlusterna i synnerhet i Sverige Norden har ju varit väldigt begränsade. Att det var ju många belackare som oroade sig för när räntorna väl gick från noll och minus till mer normala nivåer, att nu minsann skulle de svenska bankerna drabbas av påtagliga kreditförluster när kommersiella fastighetsbolag skulle gå omkull. Men att utfallet blev något helt annat. Att även under den här resan så var ju kreditförlusterna ytterst måttliga på, vi talar om ensiffriga eller på sin höjd mycket låga tvåsiffriga tal, men i praktiken så under 10 baspunkter, vilket ju är förstås väldigt, väldigt lågt. Så att om man nu istället betraktar bankerna som en utdelningsmaskin, för att det är egentligen det handlar om, så har de varit väldigt framgångsrika, och vi ser ju att de kommer att kunna fortsätta vara det under de närmaste åren. Har du någon favorit eller några? Ja, vi äger ju faktiskt alla 4 svenska banker i skrivande stund, men att med lite extra stort fokus på både Swedbank och Nordea just nu. Hur kommer det sig? Ja, det handlar ju dels om värdering, men vi tycker i Swedbanks fall så handlar det ju om att Baltikum bidrar ju fint till tillväxten, precis som i fallet SEB. Men att i Swedbanks fall så ser vi också potential för ytterligare effektivisering i samband med att man kan lägga lite mer fokus på den dagliga verksamheten istället för att ta hand om amerikanska myndigheter och jurister. Jättespännande. Ett annat tema som jag tycker att man kan se i dina fonder är ju lastbilar. Volvo Traton är stora positioner i både Sverige och i Nordenfonden. Jag tänker lite att så här, nu med det här kriget, vi vet inte exakt var det slutar, men att det ändå finns en risk för en sämre konjunktur. Och City var ju ute häromdagen och tyckte att estimaten är alldeles för höga till exempel i Volvos fall inför Q1. Ja, och ett enskilt kvartal, att det kan ju vara så att det svänger lite grann över kvartalen, men att däremot ser vi på lite längre sikt. Så om vi börjar med USA till exempel, så är ju flottan rekordgammal, det vill säga runt 7 år, och samtidigt som även Europa börjar ta fart. Vi har ju fått bra draghjälp från PMI-siffror både i USA och Europa, och där är ju både Volvo och i någon del Traton väl positionerade för att dra nytta av den här uppgången. Och sen har vi dessutom potentiellt bidragande faktorer som en framtida återuppbyggnad av Ukraina, och ännu mer i närtid förstås Tyskland, och när de annonserade stimulanserna väl ska börja få effekt. För att hittills så får man ju säga att det har varit mer munväder än faktiska resultat. Men en vacker dag så ska ju det här också börja kicka in. Och då tänker du att man kommer börja köpa mer lastbilar? Ja. Inte enbart lastbilar, det finns ju förstås många sektorer. Att man kan nämna sig bygg- och anläggning i största allmänhet, infrastruktur, inklusive telekom, så att det finns ju många eftersatta sektorer, inte minst i Tyskland. Ja, men jag tänker att liksom för Volvo och för Tratons del. Precis. Skulle det kunna. Ja. Samtidigt så vi har också pratat en hel del om det kinesiska elektrifieringshotet. Hur ser du på det hotet på kort och lång sikt för Volvo och Tratons del? Ja, och det är förstås lätt att bli pessimistisk när man ser vilka konsekvenser de kinesiska personbilstillverkarna har fått för både europeer och i någon mån amerikaner. Men att vi tror ändå att lastbilsmarknaden är
lite annorlunda, eftersom här är det så viktigt med ett fungerande servicenätverk. Så att lastbilarna ska ju helst kunna rulla 24/7. Ja, i praktiken så är det kanske inte riktigt en sån beläggning, men att det är så oerhört dyrt om lastbilen inte fungerar. Medan en personbilsägare kan ju för henne är det inte lika viktigt att servicestationen är alldeles runt hörnet. Och sen en annan poäng är att ellastbilar kräver ju en väldigt påtaglig infrastruktur för att kunna laddas. Så och då duger det ju inte med klena små personbilsladdare med effekter upp till 400 kilowatt, utan det ska ju helst vara upp till 1 megawatt. Och om man då tänker sig hypotetiskt 50 lastbilar som ska laddas åt gången, så ska en sån här laddstation då ha en effekt på 50 megawatt. Och det här är då en station. Och om vi då tänker oss att vi tar det här gånger ett antal tusen kanske, så inser vi att det är väldigt omfattande investeringar det handlar om. Och vi är inte i närheten av det ännu. Mm. Men så det låter ju som att även på ganska lång sikt så ser du inte att elektrifieringen kan ta sig in på lastbilsmarknaden på samma sätt som den kan göra på... Alltså det tar ju tid. Att vi har sett att i Kina har det ju gått. Men att jag tror att det kan ta lite längre tid i Europa av varierande skäl. Mm. Men återigen, att det innebär ju inte att vi ska bli självgoda och blunda för det som sker i omvärlden. Men jag tror att hotet nog är överdrivet, i alla fall under de närmaste åren. Och vi kan ju också se att, vilket ju kanske är lite synd för miljön, men att vi har ju sett att andelen nyregistreringar av ellastbilar har ju faktiskt fallit. Mm. Så att man då fortsätter med den typen av lastbilar med traditionella förbränningsmotorer som i och för sig i sin tur utvecklas kontinuerligt och blir allt mer bränslesnåla, och även bättre för miljön när det gäller lägre partikelutsläpp. Så att det är inte så att vi bara har slagit oss till ro, utan att det sker faktiskt en utveckling här också. Ja, för samtidigt ska man ju kunna fundera på just när vi har den oroliga omvärlden som vi har med bensinpriser, dieselpriser som går upp, att man då skulle snabba på omsvängningen. Men jag hör vad du säger. Det här är ju 2 teman som du gillar mycket. Jag vet ju också att investmentbolag brukar väga ganska tungt i portföljerna. Hur ser du på dem i dagens klimat? Jag tänker att de står inför en liten ny värld. Ja, att de har ju gjort en fantastisk nytta i portföljerna. Det ska vi vara öppna med, att både när det gäller de underliggande innehaven som har utvecklats på det stora hela som vi hade tänkt oss, så att där har det ju varit ett gynnsamt utfall. Men som ytterligare grädde på moset så har vi ju sett rabatterna krympa, och vi har ju länge haft tesen att om man nu, i vårt fall, att vi har ju pratat om ett Investor med världsledande innehav, även Patricia med intressanta tillväxtmöjligheter inom den onoterade världen, och allt detta till en rabatt som ju för bara ett år sedan var snudd på 2-siffrig. Och idag så jag tror att det är allt fler som har delat min tanke där, att varför ska man egentligen behöva ha en sån rabatt på den här fina skapelsen, att är det verkligen motiverat, och i synnerhet som vi nu ser att det faktiskt finns många investmentbolag där ute som handlas med en premie. Mm. Men att i skrivande stund så är Investors rabatt nära noll. Mm. Den finns där fortfarande, men att den runt 1%. Så att det är klart att det finns många andra där ute som också tydligen har anslutit sig till åsikten att man inte nödvändigtvis behöver vara så kritiskt inställd till den här sortens innehav. Mm. Men hur ser du? Tycker du att man borde äga investmentbolag som till och med kanske då handlas mot en premie? Ja, återigen, att det handlar ju alltid om dels vad man har för syn på ledningen i fråga. Att i Investors fall så har ju, och det här säger jag utan att på något sätt ha SEB-hatten på mig, men att Wallenberg-nätverket har ju visat sig väldigt effektivt och långsiktigt över tid. Så att sätta det nätverket en implicit rabatt, jag tyckte är kanske lite väl konservativt. Och så att med andra ord så sitter du i betraktarens öga. Hur mycket tycker hen
att det här nätverket är värt. Och förstås så ska man ha sin syn på de underliggande innehaven. Och tänker att vi ska prata lite om ett av Investors underliggande innehav alldeles strax. Men jag skulle innan det bara vilja prata lite om att ni har ju valt att ta hem lite vinst i bolag som har en bred metallexponering. Och då undrar jag liksom hur du ser på dem idag. Ja, anledningen till att vi har valt att ta hem vinster i dels Boliden men även Sandvik och Metso berodde ju på att bolagen stod emot relativt väl samtidigt som de underliggande metallerna, inte minst koppar, guld men även silver, kom ner ganska rejält från de tidigare topparna. Och då tyckte vi att vi gott kunde ta hem en del vinster. Och det här är ju lite som vi var inne på tidigare, att vi bevakar ju omvärlden på daglig basis. Vi är inte traders i första hand, men återigen att det är klart att vi försöker utnyttja möjligheter när de uppstår på daglig basis. En möjlighet kan man väl kanske säga var ju Boliden som rasade 2-siffrigt när de vinstvarnade i förra veckan. Johannes Grunselius, SB1-analytiker, gästade tidigare. Han tyckte att det här var något av en överreaktion och sa så här om hur han ser på värdet i bolaget. 2028 så kommer Garpenberg inte vara ett problem för Boliden, om vi börjar där. Och vi börjar med en enkel stapel på vänster sida som visar vad vi hade för faktisk ebitda underliggande i Boliden som någonstans är 19,5 miljarder. Så det är vad de rapporterar, så det är ingen gissning eller ett estimat. Sen finns det så jättemycket saker som håller på att hända i Boliden. Samtidigt som prisnivåerna, även om det är mycket prat om att många fokuserar på prisnedgången och oroliga för den, så är prisnivån mycket, mycket högre än 2025 års snitt. Så då tror vi att Boliden kommer liksom få en gratis hjälp från högre priser på 7-8 miljarder, vilket vi ser. Sen är det smältverken, den första liksom, lyftet på 4 miljarder där man stoppat in pengar i Rönnskär och Odda smältverken. Det kommer lyfta vinsten. Vi vet att Aitik-halterna, det har varit en lång följetong i många år med den här ständigt fallande Aitik-halten. Den har nu stabiliserats på låga nivåer och ska upp, så det är en funktion av bättre volymer från Aitik-gruvan med koppar. Och sen är det en återstart då på Tara-gruvan på Irland. Garpenberg kommer att ha förmodligen större lyft på malmproduktionen 2028 än vad man hade 2025. Och sen är det lite M&A-effekt och då landar vi på 40 miljarder, vilket är en hiskelig siffra. Börsvärdet på Boliden ligger på 130 ungefär. Och då kan man fråga sig, vad betyder det här då så här i vinster? Och då landar vi att det faktiskt är ett P-tal på ungefär 6 gånger. Och då inser man ju att, ja men vänta lite nu, vi kan ju faktiskt ha ett scenario där vi både drar ner priserna och antar att något av det här fallerar i scenariot de kommande åren och ändå är Boliden billig då. Ändå är Boliden billigt. Hela den här intervjun kommer att komma på e5.se. Vi pratar också om Lundin Mining då. Hur ser du på Boliden efter den här vinstvarningen? Ja, vi har ju kvar ett innehav och vi lite grann som Johannes var inne på så är ju den absoluta värderingen inte särskilt utmanande. Men det är klart att incidenten i Garpenberg är just påminda om att gruvbranschen inte är nödvändigtvis som alla andra. Att det kan vara gruvor, det kan vara dammar, det kan vara mycket annat operativt och då har vi inte ens gått in på metallerna. Så att därför så kommer ju sektorn rimligen att handlas till multiplar som är klart under börssnittet även framöver. Men återigen att det ingår ju i kalkylen. Ja, men det är spännande. Jag skulle vilja titta lite då mer på nykomlingar eller kanske en ny gammal favorit. Vi pratade ju om Investor och jag noterar att ni har gått in i Ericsson igen. Ja, precis. Att det här var ju... Vi har inte haft Ericsson på väldigt länge förutom via Investor och anledningen här är ju egentligen att aktien relativt sett har blivit billigare. Det är mycket annat som har gått starkt. Ericsson har inte utvecklats i samma utsträckning och vare sig om man jämför bolaget med börsen som helhet eller finska Nokia. Dessutom så finns det ju en del ytterligare positiva omständigheter och jag tänker mig nu att Huawei än en gång ska förbjudas i Europa. Vi som har varit med tidigare är ju lite luttrade och inser att det här kommer inte att ske över natt. Men att det verkar ändå som att kommissionen verkar mena allvar med att Huaweis roll kommer att begränsas ytterligare framöver.
Och dessutom så har vi ju ledningen som har kommunicerat så att ägarnas intressen, det vill säga aktieägarnas intressen, kommer att beaktas särskilt. Och det är förstås en lättnad eftersom det ju i många sinnevärld minskar risken för ytterligare förvärv alla Vonage. Utan istället så har vi utdelningar och även återköp som finns på agendan. Men ska man se det här snarare då kanske som ett värdebolag än ett tillväxtbolag? Ja, definitivt. Att tillväxten kommer, visst, någon sorts tillväxt skulle man möjligen kunna tänka sig, men att det största fokuset är just att man kommer att kunna banta sin balansräkning genom de här nämnda förvärven och återköpen. Samtidigt som man ju förstås får kontinuerligt se över sin kostnadskostym, och det gäller förstås samtliga branscher, men extra tydligt blir det förstås när tillväxten är begränsad. Ett annat bolag som jag vet att ni har tagit in ganska nyligen, Loomis, som jag tänker många pratar ju om att kontanten är död. Ja, det är ju förstås lätt att vara skeptisk om man befinner sig i ett Sverige eller Norden där ju kontanthanteringen ju har minskat över tid, men att samtidigt så ökar ju kontanthantering faktiskt globalt, vilket ju är intressant att notera. Och samtidigt så är det ju faktiskt många banker runt om i världen, inklusive USA, som har börjat outsourca sin kontanthantering först nu på senare tid. Så att det här finns det ju intressanta tillväxtben att ta fasta på. Och dessutom så handlar det inte bara om kontanthantering, utan man transporterar ju även till exempel mediciner. Så att bolaget har ju fler strängar på sin lyra. Vi hade faktiskt en analys av Loomis i EFN bara häromdagen. Då med en köprekommendation också kan tilläggas. Men Ture Wester då var jag också inne på att en utmaning är att det inte finns en tydlig huvudägare här. Jag tänker att vi pratar mycket om att man vill ha eller att ni vill ha en ägare av kött och blod. Hur ser du på det här? Precis, och nu är det ju ett allmänt bekant faktum att bolaget är vidöppet med när man saknar en tydlig huvudägare, men att å andra sidan så tyckte vi att värderingen ju var nog intressant i kombination med att ledningen ju gör rätt saker för att ändå motivera ett ägande. Och dessutom så kan man ju lägga till att ett vidöppet bolag gör ju förstås bolaget i teorin även öppet för andra ägare, om nu någon annan skulle vara lika lockad av de här attraktiva kassaflödena som vi. Mycket spännande. Jag ser att vår tid börjar ta slut, men bara jag vet ju att du tycker eller tänker långsiktigt, och om man ser på ränta-på-ränta-effekten så är ju SEB Sverigefond upp över 11,000% sedan starten. Men i det här lite mer kortsiktiga läget, hur tycker du att man ska tänka då? Ja, alltså sådana generella råd som man får från sparekonomer är ju att man ska kunna sova gott om natten. Nattsömnen är extremt värdefull, så att man ska inte få ont i magen av sina placeringar. Men med det sagt så har man ändå belönats rikligt av att vara långsiktig. Att vare sig det gäller vår fond eller någon annan så har man fått bra betalt för att vara exponerad mot börsen i allmänhet och Stockholmsbörsen i synnerhet. Så att det gäller bara att veta vad man gör och se till att kvalitetsbolag med allt det som vi har diskuterat så många gånger förut, marknadspositioner, kunniga ledningar, bra balansräkningar och vit- och kassaflöden, så brukar det kunna bli bra på sikt. Men kortsiktigt nu så upplever jag ändå att du är inne på att det kan bli ganska volatilt även framöver, även om vi ser en börsuppgång idag. Ja, det ska man absolut inte utesluta, men att återigen, att har man ett perspektiv på 5 eller kanske över 10 år, så ska det ju väldigt mycket till för att inte börsen ska vara ett överlägset placeringsalternativ. Mycket spännande. Tommy Sakuripi, tusen tack för att du tog dig tid och för att du har gästat här idag. Tack också till er tittare. Vi är på EFN TV, är tillbaka i morgonbitti i Börsfrukost precis som vanligt. Fortsätt följa nyhetsflödet dygnet runt på efn.se eller i vår app. Trevlig dag. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.